Räkna exakt summan av de fem första talen i den geometriska talföljden som börjar så där 3/4, en halv, en tredjedel och så vidare. Det här kan vi också använda i GeoGebra för att göra. Jag vet inte om vinsten är superstor egentligen, för att det handlar ju bara om att hitta två stycken element till och sen summera dem. Men alltså det går väldigt snabbt att använda GeoGebra. Återigen, CAS-verktyget är att föredra. I det här fallet behöver du ha CAS-verktyget därför att de frågar efter den exakta summan. Vi vill inte ha ett närmevärde, och algebrafönstret ger dig endast närmevärde. Åtminstone har inte jag kunnat hitta något sätt att få en exakt beräkning där. Det är det. Så i det här fallet, man får göra lite arbete. Vi måste ju konstatera att vi ska hitta A-värdet, alltså startvärdet, det står där ju, det är 3/4. Men sen ska vi hitta K-värdet också, det vill säga kvoten på två på varandra följande element. Det här är en geometrisk talföljd, så att kvoten mellan två på varandra följande element är ju konstant. Men vi börjar med att skriva in talföljden. Och då har jag uttrycket, eller alternativet, där vi kan skriva in både uttryck, variabel och gränserna och även steglängden. Så vi använder den. Och uttrycket, det är ju då 3/4 multiplicerat med, och sen så sätter jag k-värdet här. Om man tar kvoten på de här så blir det ju 2/3. Kvoten mellan två värden är 2/3. Så det är 2/3 som då ska upphöjas till k. Och vår variabel blir k. Och så kan den gå från 0 till 4 exempelvis. Och när jag trycker enter så ser jag att då spottar den ut talföljden, och det verkar ju stämma. Den genereras på det sätt som vi hade tänkt oss. Nu ska vi summera de här fem elementen. Så då skriver vi summa. Och då tar vi den här listan. Och här, det här blev lite dumt. Jag har inte hittat något sätt att, alltså det går bara att klicka på den här listan nu, så hoppar den in under summan. Men den där listan står kvar, så då får man radera det genom att trycka på delete. Och sen enter. Och så får jag in det exakta värdet på den här summan. Och det hade ju varit lite jobbigt att göra det manuellt, men era miniräknare hade ju lätt kunnat göra det också, såklart. Vill man ha ett numeriskt värde så kan man klicka på den här numeriska beräkningen. Det är inte exakt 1,95. Det här beror på att jag har bara två decimaler när det är fler. Så det är inget exakt värde i decimalform, 1,95. Ja, det var väl det hela. Jag kan nämna det också att i den här uppgiften det är rätt så bra att låta att inte köra summan direkt. Därför att när man genererar sin talföljd så är det ju rätt så bra att som backup att se att det verkligen är rätt element som bildas. Och observera här, nu har jag valt att säga att det är 2/3 upphöjt till k, och så går jag från 0 till 4. Det viktiga här är ju att det första elementet är upphöjt till 0. Därför att annars så blir ju inte första termen 3/4. Det är viktigt att det här ska bli 1. Det här det har jag ju kunnat åstadkomma genom att skriva k minus 1 här. Och sen stegar man ju upp från 1 till 5. Det här kommer ge samma resultat. Hade jag däremot inte ändrat exponenten här och bara satt k från 1 till 5, då ser ni, då blir det andra termer. Det förskjuts ett steg. Så där får man vara lite försiktig.